barn på Björkemins förskola. Idag ska ni få uppdraget mig att leka Kom alla mina kompisar. Det går ut på att ni väljer ut en kompis som ska stå på ena sidan av lekområdet och ni andra ställer er på andra sidan. Sen så ska kompisen som står själv ropa Kom alla mina kompisar. Och då svarar ni som vadå? Och då svarar kompisen till exempel Kom som en häst. Och då ska ni fundera på hur går en häst och hur låter en häst. Och så ska ni gå mot kompisen som hästar. Lycka till!